Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figen och det är Automation Empire. Idag, ja då ska vi låsa upp den stora raketen är tanken. Och då behöver vi kapacitators. Vad behöver du för dem då? Jo, då behöver vi iron och vi behöver guld. Guld har vi redan. Vi har ju en fabrik. Här va? Som fraktar guld. Och sen skulle vi behöva en fabrik som gör lite järn. Och det här är väl järn om jag inte minns helt fel. Så vi börjar med det. Och sen ska de fraktas in i en sån här forskningsanläggning, tänkte jag. Så det blir nog bra. Det hade varit så nice om man kunde bara få alla. Så då. Okej. Så får du bara. Där. Så. Tack, kopplade. Vi börjar med dem. Ni ska bli järn och sen gör vi en fabrik typ här. Och så bara trycker vi in guldet här snabbt. Och så fixar kapacitators. Och sen så vad heter det? Och raket. Och sen ska vi ha megafuel. Och sen är vi nästan klara med spelet tror jag. Sen är det optimera som gäller. Jag tänker mig, i och med att vi inte behöver så jättemycket göra så gör vi bara en liten fabrik nu. Som får få ut den järnen bara vi behöver. Så, då var järnet klart. Då ska vi börja fylla på guld där då. Och fixa den här... kapacitatorsarna. Nej, det är inte så svårt. Det var någon som sa att kan man inte använda de här bara. Men jag tror det här. Kanske funkar. Vi får se. Att man kan... För jag tror att man bara kan ha en. Det kanske man kan. Okej. Okay. Jag ska testa med dem där. Se om vi kan ha en effektivare byggnad med combiners. Då ska vi se. Vi ska bygga ett litet. Så att det inte är en dörr. Det skulle betyda nu är de markerade och om jag sätter en combiner här då, test, då personen i fråga säger att det ska räcka just så här. Och det stämmer! Fan vad nice, tack så mycket! Och sen går du bara till grön då. Så. Och då fyller man på i en grön tratt så här. Så då. Då ska vi börja med forskningen. Här kommer första lasten med kapacitators. Där vi behöver då få in 300 stycken. Sen då ska vi bygga upp en liten raketpark. För jag tror inte man behöver bergen likadant och så vidare. Så att när vi är klar med kapacitator ska vi riva de delarna. Vi har ju sparat väldigt mycket guldfuel här. Och vi har väldigt mycket etanol som ska bli heavy fuel. Och det är väl här egentligen de ska in va? Det kolet här ska egentligen bara åkas om. Och hämta här borta. För det här är superfullt just nu. Det skulle vi kunna börja med. Och börja göra heavy fuel egentligen. Så att vi stänger ner. Den här skulle vi ha gold fuel behövde vi ju. Det är etanolen och gold fuelen som ska bli en ny fabrik. Så är det va? Titta. Etanol, gold fuel, heavy fuel, mega fuel heter det. Yes, sweet. Okej. Okay. Men då är det egentligen vi ska riva den här sen. Bygga en större, effektivare, bättre. Så ska goldfuelet och etanolen hit. Så är det. Så att den här kommer att få börja. Varför? För att ni är felriktade, era trattskaft. Det är också lite så här dumt. Ibland så spelar det ingen roll om de är felriktade. Och ibland så spelar det jätteroll. Nu sätter de igång i alla fall och vi är uppe i 6 stycken. Så vi är uppe i 300 till. Hashtag timelapse.
verkar som allt bara bugga ur med de här nu. Gör vi så här så borde det funka igen, va? Jag fattar inte vad som händer. Och sen bara, nej. När strömavbrottet var typ så verkar allt bara buggat ur. I don't understand why. Om vi bara byter ut den här nu. Och lådorna står still. Okej. Jätteudda. Ja, den här ska ändå rivas, men ändå. Den här producerar ingenting just nu. Jättekonstigt. Undrar om vi har tillräckligt med kapacitators då för att få det, jag tror det. Det var 25. Nu ska vi bara ha 275 till. Går jag på toa eller något så är det klart när jag kommer tillbaka. Har den här också buggat? Jag måste nog starta om spelet. För alla lådor verkar ha buggat. De producerar ingenting just nu. Testar vi ta bort den och sätter dit den. Och sen händer inget. Dammit! Och inget åker in. Lådan sitter fast. Vi är över hälften nu i alla fall. Vi ska bara 100 till. Jag tror det här räcker. Jag hoppas det i alla fall. Och inte jättesnabbt. För det skulle betyda också att om det buggar, då borde det vara trasigt här också. Ja, där alla de här refiners verkar ha buggat mer eller mindre. Den har bara stannat på ingenting. Orsakar ett nytt strömavbrott och se om vi kan starta om det så då. Lådan är bara körda. Kula! Så, nu kan vi bygga raketer och det är väl vart då? Raketer. Där. Det är egentligen raketplatta så här då. Vi kan börja frakta bort de här kapacitatorerna vi har. Bort mer. Nu får vi fram allt. Bort. Bara visa hur de fungerar lite. Om jag minns rätt eller minns rätt. Jag har aldrig använt dem. Men, ska vi se. Vart hade vi dem där? Och så tror jag det bara så här. Och så laddas den på, eller? Nej, okej. Hur laddar vi på dem här då? Är det sån här, eller? I don't know, man. Keine Ahnung. Testar. Och då kan han 50. Bla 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 bla. Nej. Hur fyller jag på skiten då? Är det så här då? Nu jobbar den, va? Måste ta bara stopp. Lådorna buggar. Vi ska testa starta om spelet. Nu ska vi se om det händer grejer. Okej, eventuellt så är det den här vi ska använda då. Och då har vi två lådor. Jag ska in 50 lådor och sen åker den iväg.
Så vi får bygga massa mer apparaturer, känner jag. Och där laddas lådorna upp, 5 stycken. Dutt. Det var coolt. Men jag vet inte om alltså stora tåg känns mer effektiva i så fall. Grejen är med det här. Aha, wait, revenue bonus. Är det en viktbonus eller? Jag vet inte. Så att det blir typ 90 kilo per raket. I don't know. Ska vi inte ha såna här dock? För vi har lite såna att vi behöver tumma. Typ hålet sen kanske. Hoppas du fungerar nu i alla fall. Nu är ni igång i alla fall, det var ju skönt. Men raketen... Hälften. Come on! Laddar den på. Woohoo! Och så fortsätter de här ladda på tills det är 15, så kommer han ner igen och så åker man så. Så har man stora, vad heter det? Så att de är hela tiden upp och ner, upp och ner, upp och ner. Så tänker jag. Men det var ju intressant. Hur många kilo blev det där då? Nästan 1000 kilo. Han kommer ju ner ganska snabbt också. Så att man får en bra nisse så här, så blir det bra. Ska vi experimentera med lite mer, men det gör vi nästa gång, och då ska vi göra Mega Fuel och även då en raketbas av rang, tänkte jag, som ska bara skicka iväg så mycket Mega Fuel vi bara kan. Vi kan ju ta och dumpa in liksom andra saker också i raketerna. Är vi klara med, har vi rensat upp den här smutsen vi gjort? Jag tror det. Så att nästa gång, då ska vi sätta ihop all gold fuel med all vår etanol. Här kanske. Och så fraktar vi det till raketer. Som ska förstå, hur mycket kostar en raket, Nisse? 300 000, det har vi råd med. Hoppas ni har tyckt det här var intressant. Det blev lite speciellt så. Men nu har vi låst upp allt. Så nu är det sista anhalt är ju då att vi ska få... först och främst 30 000 kilo per 3 månader. Och vårt rekord är just nu 23 000. Och det var med bara tåg och lite smutsgrejer. Det här blir nog bra. Kära tittare, tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar och tryck gärna tummen upp. Och vi ses imorgon. Och då blir det helt annat. Hej hej!